Oh my god, han springer till grannarna. Ställ sig efter dig. Han vet inte vad som väntar. Hallå, what the fuck är bilen? Hallå, Vlad, gå tillbaka! Vad ska de göra? Men de får ingen polis. Tänk om man har polisanmält där. Det är dags för det sjukaste pranket ever. Som ni alla vet så älskar Vlad sin bil, trots att han kraschar den hela tiden. Men i alla fall, jag har en plan, okej? Och det är att sno hans bil. Han kommer bli livrädd. Men för att inte han ska misstänka att det är jag som gör det här pranket, så har jag bett om lite hjälp. Så jag ringde Robban och bad honom om hjälp. Han berättade för mig att bilen kan styras både via mobilen och ett nyckelkort. Därför behövde jag ta Bigge och lura ut Vlad på en promenad. Då slår Robban till. Gilla den här videon, kommentera vad mer ni vill se på kanalen och prenumerera för fler pranks. Nu kör vi! Jag är så nervös, hörni. Men Vlad är där uppe. Han är i duschen just nu. Jag gav honom frukost på sängen i morse. Han blev så glad. Men han anar ingenting vad som kommer hända idag. Jag har tagit hans telefon. Så att planen nu är att ta med honom ut på en promenad. Och det är då Robban kommer komma hit. Jag är så taggad för det här. Jag är så nervös. Jag hoppas verkligen att det här kommer gå vägen. Men nu väntar vi bara tills han kommer ner. Hallå! Är du naken? Nej. Good morning! Hallå. Det är vlog day. Filmar du? Ja. Vi ska på promenad nu. Är det vlog day? Ja. Yeah. Vi ska på promenad. Let's go. Hörru, gillar inte. Gå ifrån. Okej, let's go. Här, kolla här. Mitt bästa glaset, det här ska vi använda så det ser ut som att vi har snott bilen på riktigt. Kom, vi drar. Är du taggad för den här dagen? Fett tack, let's go. Amanda tar över min vlogg idag. Hon fick göra det. Jag är fan taggad. Jag är också taggad. Så vad ska vi göra? Har du en plan? Vi går ner till vattnet, fett mysigt. Okej. Alltså hon gjorde värsta fina frukosten. Det var så nice att vakna. Varför får du varje dag? Var du frukost varje dag? Om du får det varje dag blir det inte speciellt. Jo, det, alltså jag lovar, om du gör det varje dag, det kommer kännas fett speciellt varje dag. Jag tror inte. Jo, nej, jag, 100% jag lovar. Nej. Jo, jag lovar. Nej, om man får någonting hela tiden blir det inte speciellt. Fast det är inte hela tiden, det är varje dag. Ja, exakt! Har du sett någon bil? Nej. Jag tror att du lämnar den där nere på laddning. Men har du sett någon bil? Men du har säkert bara lagt den någonstans. Hallå Vlad, snälla, kan vi gå nu? Nej, men jag måste ta mig ur. Kan vi inte bara gå utan telefonerna? Det är mycket mysigare. Jag vet inte heller vad min telefon är. Okej. Vad händer, vloggen? Ey, yo! What's up, YouTube? Vi ska promenad. Du tror promenad är inte cool? Promenad är fett cool! Amanda tar över vloggen idag. Hon får göra det. Jag tror hon gör det bra. Okej, då drar vi. Okej, nu utanför Vlad. Och de skulle gå på promenad. Och jag väntar på att de ska försvinna. Jag får sms från Amanda att de har gått, liksom. De kommer. What? Ser ni dem? Ey, jag måste gömma mig. Här, mina två händer. Jag har två äpplen. De är olika. Om du väljer rätt hand, vinner du skatt. Jag sa inte ens att... Vänta, det är fina. Du har inte hår. Oh my god, du hade ett äpple där. Ni var sjukt, va? Vem har ett äpple bakom hår? Eller bakom örat? Hoppas man inte ser mig. Varför tar de den här vägen? Ja, vi ska in i skogen, hörni. Mysigt. Ska in i skogen. Good vibes. It's the good vibe. Good times. Good times, skogspromenad. Oh. Kolla, de har gått iväg nu. Titta. Alltså det känns så jävla sjukt. Alltså han går där borta. Han vet inte vad som väntar. Alltså det är så jävla kul alltså. Oh my god. Jag är helt skakig alltså. Det är helt sjukt. Okej. Nu har de gått långt. Nu är kusten klar. Nu kör vi. Kolla. Okej. Nu är jag här. Bilen står bredvid mig. Jag har glaset med mig. Och Amanda och Vlad är gone alltså. Aj, jag är helt nervös. Jag är fett nervös. Fett synd om Vlad alltså. Amanda skulle skicka någon video vart nyckeln är. Okej, nyckeln är där. Hon la nyckeln där. Här är den. Alltså, kolla! Amanda är så jäkla grym alltså. Shit alltså.
Okej, okay, jag hittar en sten här. Ej, det här är läskigt. Hur gör man så det ser verkligt ut? Alltså kolla här, det här ser typ verkligt ut. Okej, okay, stenen lägger vi tillbaks. Typ där. Hans bil stod ju precis där. Bilen stod ju där, så nu kommer han kommer se att den har gått sönder där. Alltså mitt hjärta, min puls, det är helt sjukt. Jag undrar verkligen hur han kommer reagera. Alltså det här är hans favoritbil, alltså det är hans pärla, hans älskling. Vi lyckades! Vi har tagit hans bil! Och han har ingen aning! Jag ska behålla den här bilen, alltså shit vad den är skön. Alltså kolla hur snygg den är. Helt sjukt. Alltså, nu då? Vad ska vi göra? Tesla för en dag. Ja, då befinner vi oss på ön här och ser får inte gå längre fram. Så Amanda, jag är ledsen, men du måste stanna där. Du ser ut som ett får mer än vad jag ser ut som ett får, för jag är lila. Och du ser ut som ett färgat får. Du ser ut som ett får. Jag ser ut som så får med tatueringar på. Vi bryter reglerna, hörni. Gå rakt in när man inte får vara. Ingen får här. Men vi bryter reglerna. Vi går ändå. Tror du att vi får gå där? Oh my god. What the fuck? Du driver. Nej, jag har inte gjort någonting, what the fuck. Snälla, säg att du driver. Nej, jag har inte gjort någonting, jag lovar. Du prankar inte mig. Jag lovar det. Du lovar. Jag lovar, jag har inte gjort någonting. Oh my fucking god. Oh my god. Var är din telefon? Var är din telefon på dig? Oh my god, du skämtar med mig. Vad ska du göra? Jag måste ju fucking ringa. Oh my god. Amanda, leta efter din telefon. Alltså nej. Alltså what the fuck. Oh, förlåt, jag har lite panik. Nej, jag förstår. Bara leta efter din telefon. Så är det här på riktigt? Du driver inte med mig. Nej, jag driver inte. Alltså svär. Jag har jäcklat. Har du ingen sagt bilalarm eller någonting? Alltså. Jo, men jag måste ha min lur. Men gud, tänk om din lur låg i bilen. Nej, snälla, säg inte så. Fuck asså. Snälla, leta efter en lur. Snälla, hjälp till. Leta efter din telefon, okej? Okay? Ska du filma just nu? Okej. Snälla. Fuck, vi måste gå till grannen. Men nej. Alltså jag tror bara vi måste ta det lite lugnt. Ja, jag hittar inte min lur. Vi måste gå till grannen och ringa polisen. Vad ska de göra? Men de får ringa polisen. Okej, nu har vi kommit till Åkersberga centrum. Jag tänkte kolla med folk vad de tycker om min nya bil. Om de kanske vill åka med? Det är typ inga ute idag, alltså. Okej, vet ni, helt ärligt. Vi har ju tagit hans bil, men jag tänker också vara skön och tvätta hans bil. Den var inte så skitig, men det blir lite love prank på det hela liksom. Okej, nu är vi här på tvättstationen. Får jag bara fråga dig, vad tycker du om min nya bil? Ja, det är fint. Visst? Ja. Den testar till performance. Vad tycker du om min nya bil? Vill du testa åka med? Ja, inte nu. Men... inte just nu? Nej, så jag fixar bilen. Okej, förstår. Men ha en fin dag. Det är samma. Ta hand om mig. Fet bil alltså. Alltså, jag älskar den här bilen alltså. Det är helt sjukt den här bilen alltså. Kolla nu, inga händer. Värsta disco. Eller man kanske måste hålla händerna på. Ursäkta, vill du ha skjuts? Nej. Inte? Gratis? Alltså jag köpte en ny bil och vill bara visa runt den. Skjuts på gång här. Du får skjuts på gång, okej, jag förstår. Ha det bra. Jag tänker att jag åker till Max, jag är ju fan hungrig alltså. Jag skiter i, jag vill ha mat alltså. Cola Zero, absolut. Något mer? Ja, men ta mozzarella sticks. Perfekt, då tar du med kort. Ja. Då kan du åka fram till betalstoppen. Vad tycker du om min nya bil? Den är
var ganska snygg. Visst är den fe? Ja. Är den min dricka? Ja, absolut. Åh, oh, shit. Ja, oh, tack så mycket. Yes, ha det bra. Helt ärligt, jag börjar känna mig som en riktig tjuv nu. Nu har jag haft bilen fett länge alltså. Och jag har tvätta, äta, åka runt i Åkersberga. Och alltså, jag vet inte, det känns bara som att jag är en tjuv. Det känns typ inte bra. Jag är inte kriminell, jag har inte gjort det här. Alltså, det är ett prank. Alltså, jag är rätt trött. Jag funderar på att vila lite. Hur drar man bort den här stolen? Oh my god. Hejdå. Vi hörs sen. Oh my god, han springer till grannarna. Jag måste skriva till Robban nu. Oh my god, det här är så knall. Okej, nu har Amanda skrivit att jag ska åka tillbaks. Shit. Spännande att se Vlads reaktion nu. Hallå ni, kom, vi går tillbaka. Vi får gå senare, vi får gå senare. De är inte hemma. Hallå Vlad! Kom tillbaka! Hallå Vlad, kom tillbaka! Det är en överraskning för dig här nere! Tänk man har polisanmält det här. Nej. Hej, jag ser han som ligger runt där borta. Det är ingen bil. Var han tvungen att springa? Vlad, hör du tutet? Nej hörni, det är lugnt, det är lugnt. Kom. Du driver med mig. Du driver med mig. Du driver med mig. Nej, det är lugnt. Du, förlåt, jag ber om ursäkt. Du driver med mig. Gå ner på backen. Alltså, du skämtar. Du driver med mig. Ey, vilken fet bil! Nej! Nej! Amanda, tack för lånet! Anytime! Nej! Alltså, ni som att... Hänger du? Oh my god. Hur känns det? Fucking idiot. Kom du på det här? Ja, jag och Robban. Prank you! Jag hann inte ens reagera. Jag fick panik direkt. Åh, shit. Oh my god! Jag sprang upp till grannen, jag har aldrig snackat med den grannen. Jag tänkte att du kommer ner polisen, jag blev fett nog. Ja, jag kunde inte hitta min lur. Ja. Du tog min lur. Ja. Men alltså, jag var så här, shit, tänk om man ringer polisen redan alltså. Jag bara, hur kan man kan inte sno en Tesla, tänkte jag. Nej. Jag bara, varför krossar de glaset? jag tror jag fick inbrott. You prank, bro. Nej, alltså, du kommer tillbaka för det här. Om ni tyckte det här var kul, kommentera, Team Amanda, likea, prenumerera, dela med en vän. Okej, hörni, ha det så bra. Hej då.